Helena Nord, marknadschef på Rus och Tegner. Vad är ditt bästa julklappstips? Mitt bästa julklappstips är den här boken, All Business is Show Business av Martin Österdahl. Han har 25 års erfarenhet från underhållningsbranschen. Och jag vågar påstå att det spelar ingen roll vilken bransch som du är verksam i. Så ger han dig supervärdefulla tips om hur du leder kreativa människor, processer och projekt.